Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen ge en kort introduktion till Google Hangouts. Google Hangouts är en del av Google Plus-paketet som finns med i den Google-miljö som vi har här i Falkenbergs skolor. Google Plus hittar ni här uppe i den svarta listan längst till vänster. Och har ni inte varit där inne innan så första gången så kommer ni gå igenom en liten process för att registrera. Nu har jag varit inne innan så här står Plus Fredrik. Och klickar jag här och fortsätter nedåt en bit så kommer jag till det som heter Hangouts. Och vad är då Hangouts för någonting? Hangouts det är en videochattfunktion där man kan vara upp till 10 olika personer som konfererar med varandra samtidigt. Det finns även möjligheter att livesända över nätet. Och då kan man ha hur stor publik som helst. Och livesänder vi så spelar vi in det dessutom och sparar det på en YouTube-kanal. Hur är det då för att starta en hangout? Jo, jag klickar här på starta en hangout. Och då får jag i det här fönstret alternativet att ge det ett namn, vilket jag ska göra här nu. Samtidigt så dyker jag upp i bild där nere. Här kan jag aktivera hangouts on air, vilket ju är delen för att direkt sända det här på webben. Jag har dessutom ett annat alternativ här och det är att hindra minderåriga får gå med. Google Plus i sin helhet har en 13-årsgräns. Och när jag har fyllt i det jag vill här så tar jag och klickar på umgås. Och nu har jag inga här. Då tar jag och trycker på bjud in personer och då ska jag ha med Anders. Klicka på umgås. Ska vi se om vi kan få någon kontakt med Anders. Så, hej Anders! Så. Japp, du ser mig klart och tydligt och jag ser dig klart och tydligt. Förutom själva videodelen så finns det här ett antal olika appar man kan lägga till. Här kan jag dela YouTube-filmer med andra. Jag kan få upp min Google Drive så man kan jobba med grejer där. Vi har möjlighet till chatt. Skärmdelning. Så finns det lite andra verktyg. Och det dyker upp nya saker ständigt. Och avslutningsvis genom att använda ett av de här apparna. Google Effects. Så säger jag tack ska ni ha. Och lycka till.